prinsessan Madeleines present till dottern Leonor för 30 000 kronor. Gåvan som går för en saftig summa. Den 20 februari 2014 var en stor dag för prinsessan Madeleine och Chris Wanil. Det var nämligen dagen som deras dotter, prinsessan Leonor, kom till jorden. Det har gått 10 år sedan dess, men kärleken för deras äldsta dotter dalar minst sagt inte. De kungliga barnens doppresenter brukar alltid vara något utöver det vanliga. Prinsessan Leonores present var inget undantag. Spralliga och livliga Leonor. Madeleine har tidigare beskrivit sin äldsta dotter som väldigt sprallig och livlig. Hon har mycket energi. Det är flera lärare som säger att de aldrig har träffat ett barn som har så mycket free spirit. Men nu kan jag se att när hon väl sätter sig in i saker så kan hon verkligen sitta länge och väldigt koncentrerat, sa prinsessan Madeleine till tidningen Mama för några år sedan. Just av denna anledningen så tycker vi att Leonores doppresent passar henne extra bra. Presenten för 30 000 kronor. Doppresenten tillverkades av en man vid namn Denis Gavois, och det han tillverkade var en gunghäst. Denis snickrar vanligtvis möbler, men hans stora passion är att skapa och restaurera viktorianska gunghästar. Arbetet utgår från lövträd, ek, bok, körsbär och alm. Alla detaljerna på hästarna är gjorda för hand och det finns inga undantag när det gäller hästens man. Här ska det vara riktigt tagel. En av hästarna, som gjordes till en utställning på Skarhults slott i Eslöv, har en prislapp på 30 000 kronor. Under en visit till Gotland fick även Leonor en uppgraderad version av hennes dopgåva, nämligen en riktig häst. Men sprallig som Leonor är, så var hon mer intresserad av att leka runt på ängen än att klappa sin häst. Det är inte alltid lätt.